Och då fick jag reda på genom en kompis som berättade att han hade spridit de här bilderna och att det var många som hade dem och hade sett dem då. För då var jag så här, okej, hur många har den här personen skickat bilden till? För det går ändå i den bilden att se att det är jag. Jag kände mig väldigt maktlös liksom. Jag blev jätteupprörd. Nudes, nakenbilder, nude pics. Adrian som står bredvid mig här i studion, vad säger du? Jag säger nog nakenbilder mest. Ja. Och Malin då, du är med på telefon, vad brukar du säga? Jag säger nog nudes faktiskt. Ja. Sexfis, vad säger man? Som selfies fast sexfis har jag hört. Nej, det har jag aldrig hört. Okay. Det var ett nytt ord. Elsa, du är också med på telefon. Vad brukar du säga? Ja, jag är forskare så jag försöker använda lite så här neutralt ord. Så avklädda bilder eller kanske nakenbilder. Ja, i den här podden kommer vi i alla fall svara på en fråga om att skicka nudes eller nakenbilder eller avklädda bilder eller vad man nu kallar det. Adrian och Malin, ni kommer berätta hur ni gör när ni skickar nakenbilder på er. Och ni ska också få berätta om saker som ni råkat ut för som inte varit så kul, att era nakenbilder till exempel sätts av fel personer. Vi ska också prata om vad som är lagligt och inte. Vad gäller till exempel om man skickar vidare en nakenbild som man fått mot någons vilja? Och den som har koll på det här med vad man får göra och inte får göra, det är ju du, Elsa. Som du sa är du forskare, internetforskare, och har pratat med många unga som har råkat illa ut på nätet bland annat. Men vi läser upp frågan som vi fått in då. Adrian, kan du läsa den? Ja. Jag vill gärna skicka nudes till en jag är på G med. Jag litar på personen men är ändå lite rädd att bilderna kan spridas på något sätt. Är det dåligt att skicka nudes och hur kan jag göra det på ett säkert sätt? Hälsningar F. Ja, kan man svara på om det är dåligt eller inte att skicka nudes? Vad säger ni? Alltså det blir så här definitionsfråga vad dåligt betyder. För jag tycker absolut inte att det är dåligt av henne eller honom som gör det. Men det kan ju vara liksom en risk så sätt att göra det. Och dåligt på så sätt kanske. Men om vi pratar om bra situationer då. Adrian, vilka situationer har det känts liksom bra och härligt att skicka nudes, tycker du? Det är väl framförallt, i min situation så har det varit antingen med någon som jag är på G med och har varit ett tag, eller någon jag har varit tillsammans med. Om man är ifrån varandra under en längre tid och man ändå vill hålla uppe relationen liksom rent sexuellt, så tycker jag att det har varit liksom, då har det varit helt okej. Oftast har det varit överenskommet då. Mellan men till exempel det är någon som du har en sorts relation med och så är ni ifrån varann. Hur går det till då att det börjar liksom skicka bilder? Nej, men oftast är det någon lite mer avklädd bild typ när man ska sova eller man ligger och drar sig i sängen på morgon och det är lite mer så här flirtigt. Det är inte det här bara rakt av utan det är lite så här flirtigt och man kanske nämner att man saknar någon eller tänker på någon eller önskar att någon låg bredvid den här och nu. Lite mer så. Då är det liksom, tycker jag att det är okej att skicka nakenbilder. Och då känns det som en härlig grej. Ja. Vad ger det dig då liksom? Alltså det är ju, alltså du får ju tillbaka lusten. Alltså lusten som man kanske har med någon fysiskt när man är med varandra. Att man håller den uppe vid liv. Vilket jag tror är väldigt bra i en relation att man gör även om man är ifrån varandra. Man känner sig lite tänd på varandra. Ja. För att behålla den liksom. Malin då, kan du ge några exempel på när det känns bra att skicka nakenbilder? Alltså egentligen kan jag nog inte riktigt det. För jag har inte haft de här förhållandena på det sättet. Alltså där man verkligen så här litar på varandra och så. Men jag kan verkligen tänka mig att det kan vara jättebra om man till exempel har ett distansförhållande eller om man bara är iväg på semester eller någonting, som Adrian säger. Elsa, personen som har skrivit frågan undrar ju hur hen ska skicka nudes på ett säkert sätt. Alltså finns det något helt säkert sätt att skicka nudes på? Ett sätt som man är säker på att bilden inte sparas eller screenas eller sprids till andra på något sätt? Nej, det finns det inte alls. Utan, även om någon påstår att det är så
så går det alltid att komma runt. För det finns ju appar som säger att så, ja, men bilderna, med den här appen så raderas bilden efter några sekunder, eller man får en notis om att det skärmdumpas och sånt där. Funkar inte det riktigt, eller? Nej, det gör det inte. Alltså, appen kanske funkar så, men du kan ju ha en annan mobil och fota av skärmen. Eller, alltså, det finns massor med olika sätt att komma runt det här, så att det är bara dumt att lita på att det ska finnas någon teknisk hjälp omkring det här, utan man får tänka på andra sätt, tror jag, för att vara säker. Mm. Mm. Men vad gäller lagen då? För den här personen som skriver frågan vill ju kanske skicka då en bild på sig själv. Men får den där personen då som får bilden skicka vidare den eller lägga ut den på sociala medier? Eller vad gäller då i lagen? Mm. Ja, men jag tänkte först det här att det kan vara bra att tänka på att alla kanske inte känner till lagen. Så att man kan inte alltid utgå ifrån att båda parter känner till det. Det är en viktig sak att ha i huvudet också när man funderar på sånt här. Men det behöver inte alls vara lagligt. Det kan till och med vara så att det räknas som olaga integritetsintrång, som är ett relativt nytt brott. Olaga integritets? Alltså ja, att man skickar vidare en sexuell bild till någon annan? Ja, precis. Om jag har gått med på att skicka den här bilden till en person, så har ju inte jag gått med på att skicka den till alla andra, och då kan det vara ett intrång i mina personliga rättigheter. Okay. Helt enkelt. Så det måste man tänka på. Och det också kanske inte alla vet, nej. Nej. Att det är olagligt. Men nu, Elsa, du som då internetforskare, nu ska du få ge oss en lista med tips på saker man kan göra och tänka på när man skickar nakenbilder för att göra det på ett så säkert sätt som möjligt och på ett sätt som man inte ångrar efteråt. Är du redo för det, Elsa? Det är jag. Okej, varsågod. Tips 1. Jag tycker man ska tänka efter hur det skulle kännas om andra får se de här bilderna. Till exempel kompisar eller någon i skolan. För det är ju något som kan hända, att man räknar in det. Skulle det kännas jobbigt eller skulle det vara okej? Och då är det ju viktigt att man går på sin egen känsla och inte hur andra tycker att man ska känna. För den konflikten finns ju ofta mellan äldre och yngre. Så att man ska lyssna på sig själv. Ja. Tips 2. Om du är orolig för att någon som ser bilden ska känna igen dig, om den sprids utan att du vill det, då är det ju enkelt att undvika att visa ansiktet eller tatueringar eller födelsemärken eller någonting. Så man kan ta bilderna på det sättet. Och då får man ju också tänka på att inte ha bakgrund som gör att man kan identifiera. För då skulle man ju faktiskt kunna säga efteråt, om den får spridning, att nej, men det där är inte jag. Om man vill skydda sig på det sättet. Mm. Just det. Tips 3. Stäng av platstjänster i telefonen när du tar bilder som du tänker skicka. För att annars så följer det med information med bilden som den som vet det kan ta reda på att den kanske är tagen i ditt sovrum, och då kan man se var det är någonstans. Då kan man inte förneka, det var inte jag. Nej, det är lite svårare i alla fall. Tips 4. Fråga om personen som du ska skicka en nude till också vill skicka till dig. För då kan det kännas skönare att båda har skickat till varann, och då blir det mer på lika villkor. Det kan vara lite tryggare. Mm. Tips 5. Börja med att skicka en bild som inte visar så mycket och ta det ett steg i taget. Då hinner man känna efter lite grann, och det blir en process istället för att det blir pang på. Mm. Tips 6. Ja, det här är jätteviktigt, att det aldrig är för sent att dra sig ur och sluta skicka eller inte skicka alls, även om du har lovat. Man får alltid avbryta vad som helst, när som helst, om det inte känns bra. Det är ens rättighet. Så att man får säga nej, även om man har skickat bilder tidigare, även om det är en person som man är ihop med, eller om det är en person som kanske har betalat, eller
eller gett presenter och förväntar sig att få nudes tillbaka, så har man ändå rätt att säga nej. Mm. Tips 7. Ibland kan ju en del vara osäkra på om det är den personen man pratar med, om man aldrig har träffats. Och då finns det lite knep så här. Man kan be personen hålla upp ett papper med sitt namn framför sig och skicka en bild, eller på olika sätt få reda på att det här är taget just nu, just den här dagen. Man kan fota sig framför en klocka eller någonting så att man kan identifiera. Och det kan kännas lite konstigt att fråga om en sån grej, men då kan man ju börja med att ta en sån bild själv och skicka till den personen, så kanske det känns lite lättare att kräva det av den andra. Just det, och det här är ju då när man inte har träffats på riktigt eller IRL än. Ja, och man kanske känner sig lite osäker på om det här är den personen eller om det är en som manipulerar en, som försöker lura en på något sätt. Tips 8. Skicka aldrig för att någon tjatar eller hotar dig. Det är olagligt att tvinga någon eller hota någon att skicka nakenbilder. Och det kan man polisanmäla. Så att om någon hotar, ta hjälp. Prata med någon vuxen. Det kan vara svårt, jättesvårt för många. För ibland så kan man känna sig skyldig för att man har skickat någonting tidigare. Eller man kanske har sexchattat med personen och känner sig själv då medskyldig. Men det är ändå viktigt att ta in någon vuxen, för det är inte ens eget fel, även om man tycker att man har uppmuntrat. Skolans kurator är en sån person man kan prata med. Tack för den listan, Elsa. Mm. Adrian och Malin, vilka av de här tipsen brukar ni följa eller har följt sedan ni skickar nakenbilder? Jag visste, jag hade ingen aning faktiskt om det med platstjänster, att det gick och få reda på så mycket genom det. Men jag har ju alltid tänkt på att så här, inte ha med mitt ansikte, inte ha med någonting som kan signalera att det är jag. Adrian då? Just platstjänster visste jag faktiskt inte heller om. Men precis som Malin sa, att jag har också varit väldigt noga med att inte visa ansikte och varit väldigt noga med bakgrund och sådär. Och sen så har jag också varit väldigt noga med att täcka liksom de vad ska man säga, de grövsta delarna. Alltså det har inte varit så mycket könsorgan med i de nakenbilderna som jag har skickat. Varför då? Men just av säkerhets, alltså av, för mig själv. För att om de skulle få spridning så går det liksom mer att säga att det där är inte jag, eller det där är någon bild som är kapad från någon annans. Och för att jag känner mig inte bekväm med att bara skicka på ett könsorgan. Och har bara gjort det vid något tillfälle, och då har det varit med en person som jag har varit i en relation med under en väldigt, väldigt lång tid. Men annars har jag varit väldigt noga med att dölja sånt på ett liksom ändå ett ganska, liksom, vad ska man säga, så att det behåller det här sexiga sättet, om det är det nu man är ute efter med bilden. För att det går att göra och utan att ha med liksom det absolut grövsta. Adrian, nu ska du få berätta det här som hände dig. Hur gick det till med en av dina nakenbilder? Ja, jag och mitt ex var... Jag börjar berätta bakgrunden till bilden. Mm. Vi var utomlands och vad heter det? Han tog en ganska sexig bild på mig när jag ligger och poserar. Och den här bilden sparade jag och så sen så gjorde vi slut. Det är en bild på bara mig och på bara mig liksom. Ja, och den var ganska naken och sexig på något sätt, ja, eller? Hur mycket är det helt naket? Eller? Det är helt naket, men man ser inte könsorganet. Och jag använde den bilden men typ så här när jag men gick tillbaka till en tidigare som jag har dejtat. Och så sen så slutade jag prata med den här killen som jag tidigare hade dejtat och ja, men slutade prata rent generellt. Liksom, slutade dejta. Den här tidigare dejten fick den här bilden? Ja. Alltså. Och så bara så skriver mitt ex till mig som har tagit bilden. Och bara, du, den här bilden fick jag av en person som jag har pratat lite grann med när vi hade börjat skicka lite nakenbilder till varann. Och då är det bilden på mig. Och den här personen har då skrivit och sagt att det är han? Ja. Så att han har då skickat bilden på mig och påstått att det är han till personen som har tagit, alltså fotograferat den här bilden.
Så det här blev jättekomiskt, eller vad man nu ska kalla det. För hur kändes det för dig? Alltså då, jag blev jätteupprörd. Eller först så kände jag mig väldigt, väldigt förnedrad. För då var jag så här, okej, hur många har den här personen skickat bilden till? För det går ändå i den bilden att se att det är jag. Och jag var så här, oj, vad kan folk ha sett? Och sen så var det en kompis till mig som skrev och bara, ja, men jag har skrivit med samma person och också fått den här bilden och tyckte att det var väldigt, väldigt likt dig på bilden. Så att det jag gjorde, det var att jag kontaktade den här personen via telefon och verkligen konfronterade honom och sa att jag har möjlighet att kunna anmäla dig för det här, för det här är liksom inte okej. Och sen vet ju jag att bilden kom ifrån den personen som jag skickade till först. Så att jag fick ta båda de två och bara så här, det här är inte okej. Och bara drog liksom i lagens långa arm och berättade liksom att jag har möjlighet att kunna anmäla er båda. Och kände mig så otroligt förnedrad. Dock så lugnade jag mig i och med att det syns inga könsorgan. Och känner man inte mig så ser man inte. Det är inte så att man skulle se på stan och bara, ja, men gud, där är den bilden som vi har fått, det är han. Men den här bilden skickades alltså kanske till flera? Ja, jag vet inte hur många, men jag vet att i alla fall två har fått den. Och då är den ju säkert gått vidare till fler. Men de här personerna som du ringde då och sa till, hur reagerade de? Han som var ansvarig för att skicka bilden i första hand, han bad om ursäkt. Och jag bara släppte det och den andra liksom förnekade det först. Och sa att det inte var han och det var någon som hade kapat även hans konto. Men efter många om och men så ringde han upp också och bad om ursäkt. Men där gjordes det en anmälan. Bara för att jag kände mig så förnedrad av att han liksom hade spridit vidare bilden. Mm. Och hur känns det med det här idag då? Men idag har jag nog, alltså inte släppt det, men jag har gått vidare och är ännu mer försiktig. Och ännu mer noga med att vilka jag skickar bilderna till. Nu trodde jag att jag kunde lita på den här personen, men tyvärr så, även hur mycket man än vill, så kan du inte lita på alla oavsett hur nära man är. Så jag är ännu mer försiktig och är ännu mer liksom det här med att det ska inte finnas någonting som associeras direkt till mig, utan det ska kunna vara en bild som du har googlat fram. Typ så. Mm. Du sa att du kände dig förnedrad och så här. Alltså, varför fick du de där känslorna, tror du? För att det är en privat del utav mig själv. Alltså, en naken kropp för mig är det mest privata. För att det är liksom så här att jag är väldigt noga, typ om man går och badar och så där, du är inte naken då. Utan det är liksom, det är så pass, och så är det i ett moment där du är kanske sexuellt tillfredsställd. Alltså du känner dig lite sexig och du är liksom i ett sånt mode. Och då blir det ännu mer personligt. För då var det personligt till den personen som i det här fallet då tog bilden. Eller en bild som jag vill skicka till någon för att det ska vara lite sexigt. Och då vill inte jag att alla ska kunna ta del av den här bilden. Utan det är liksom en personlig grej för mig. Och därför så är det någon som har klivit in på mitt privatliv. Mm. Elsa, vad tänker du om det här som Adrian var med om? Ja, för det första så tycker jag det var så otroligt bra agerat. Verkligen starkt och... Att han ju sa till de här personerna. Lugnt. Ja, men verkligen. Istället för att kanske rusa iväg och göra någonting tillbaka till dem. Som man kanske ibland vill. Så tyckte jag det lät jättebra att konfrontera båda personerna. Och det kan ju vara så att du till och med hjälpt dem att inte göra så här igen. Så att det är mycket bra som kommer ur det där att konfrontera. Men jag tror just den här känslan av förnedring, det är väl det som ligger bakom den här nya lagstiftningen med integritetsintrång. Man kallar det lite så här slarvigt för hämndporr. Just det. Att det är som det som ligger bakom att folk ska hämnas på sina ex och så. Men det behöver ju inte vara bara hämnd, utan bara så där lite slarv. Ja, eller som det här, det att de här personerna vill ju låtsas att det var de själva. Eller hur, Adrian? Ja. Att de kapade bilden lite. Precis, och då var det ju synd eller klantigt att det blev en person som kände Adrian som fick syn på den då. Men jag tycker att det här, alla skulle kunna lära sig av den här historien och tänka att det här är ytterligare ett skäl att inte dela vidare. Malin, nu ska du få berätta det som hände dig. Ja, men det var ju en kille som jag hade en relation med också. Mm. Och det var ni ihop liksom eller väldigt... på G eller ni hade någon sorts relation? Ja, vi var väl med på G och vi hade träffats mycket och så.
Och vi hade mycket gemensamma kompisar. Och det kändes liksom väldigt tryggt och bra. Och jag var utomlands en längre tid. Och så skickade jag en bild till honom och han skickade till mig och så. Och det var liksom kanske inte så här jättefarligt egentligen som Adrian säger. Så jag heller inte så att jag liksom skulle skicka på något kön eller så liksom på mig själv. Men det var lite känsligt ändå. Bra. Ja, precis. Precis. Det är inget man vill liksom att någon annan ska se. Och sen efter det då så gick det något år eller så. Och då fick jag reda på genom en kompis som sa lite, nästan lite skämtsamt, som att jag skulle tycka att det var roligt, och berättade att han hade spridit de här bilderna och att det var många som hade dem och hade sett dem då. Okej, ett år senare, och då hade inte ni någon relation längre eller? Nej, precis. Då hade jag inte pratat med han på jättelänge. Och hur kändes det när du fick höra det? Alltså det kändes, precis som Adrian sa, så kändes det väldigt förnedrande. Och jag kände mig liksom otroligt sviken av många personer, och att det var så många som hade vetat om det, men ingen hade liksom sagt det till mig förrän nu då. Och också såklart av honom så kände jag mig väldigt sviken. Vad gjorde du då när du fick reda på det här då? Först och främst så sa jag ju till mina kompisar som hade vetat det. Och sen så hörde jag mig också av till honom och sa att det är absolut inte okej liksom, att jag förklarade liksom hur besviken jag var på honom och hur elakt jag tyckte att det var liksom. Men samtidigt så är det så här, jag visste inte vad jag skulle göra, för jag kan liksom aldrig, även om han säger att han tar bort dem, så kan jag aldrig liksom säkerställa att det faktiskt är så. Så jag kände efter att jag hade sagt till alla att det inte fanns så mycket mer jag kunde göra, kände jag i den stunden. Ja. Men du sa till honom att du blev besviken och att han skulle radera dem typ? Ja, precis. Och att, ja, jag sa faktiskt inte att det var ett lagbrott så, för jag tror inte ens att jag visste det över den tiden. Nej. Och hur reagerade... Jag kände mig väldigt maktlös liksom. Hur reagerade han då? Förstod han att han hade gjort fel eller? Ja, alltså han sa väl typ, ja, förlåt, jag tar bort den. Och det var inte mer än så liksom. Mm. Och det kändes också väldigt så här att han inte reagerade. Att han kanske riktigt inte fattade hur mycket han liksom... Ja, men hur illa han gjorde mig liksom. Ja. Hur har det där påverkat dig, skulle du säga? Nej, jag har aldrig skickat någonting sedan dess. Och jag kommer nog aldrig göra det igen. Faktiskt. Så det har förstört väldigt mycket. Ja. Ja, fy. Alltså det är jättetråkigt att en sån här grej som den personen inte tyckte var viktig ska få sådana konsekvenser. Och jag förstår verkligen den här känslan att bli sviken. Och också den här maktlöshetskänslan. Men du gjorde ju också så himla fint att du konfronterade och verkligen följde upp det där så mycket du kunde. Men vet du, Malin, hur många som såg bilden? Eller var det så där att du inte liksom hade koll på att det kändes jobbigt, vilka som hade sett och inte och så? Ja, för jag vet två stycken som har vetat om att han har haft den. Och sen vet jag faktiskt inte huruvida han har visat den eller inte. Ja, så de här personerna har bara vetat att han har haft sparat bilden? Det är det. Precis, precis. Men jag kan tänka mig att de som jag vet har sett den känner han ju inte så där jättebra. Så jag kan ju bara tänka mig att det är fler liksom. Men så ovisst, men det är svårt att säga. Ovisst, du vet inte riktigt. Ja, ja, precis. Men då känns det ju väldigt bra att i alla fall att man inte kan egentligen identifiera att det är jag. Just det, för man ser inte ansikte och så på den här bilden. Nej. Men Malin, vet du om han har gjort så här mot fler tjejer eller om du var den första? Ja, jag vet faktiskt inte det. Tyvärr. Jag tänkte säga att det är ett väldigt, väldigt dåligt beteende. Alltså det är ju bara så här, då har man ju inte bilden till det som bilden skickas för. Alltså Nej. Då nyttjar man ju inte bilden till det, alltså vad man ska kalla det positiva, alltså det relationen sinsemellan. Utan då har man ju den i ett annat syfte, kan jag tycka. Vilket är jätte, jättehemskt att det finns sådana människor. Men det var också så här som... Jag trodde ju på den tiden, om man säger att han inte skulle kunna spara den. För det var också genom så appar som man skulle se om man screenade och sådär. Så jag hade ingen aning om att han hade sparat den.
Men tydligen så hade han gjort det då på något sätt. Just det. Ett exempel på att man inte kan lita på de här apparna. Ja, och det blir ju jättehemskt att du faktiskt trodde det. Mm. Och så var det inte sant. Då var ju du liksom, du kände dig säker fast du var inte säker. Mm, precis. Det är ju hemskt. Elsa, kan och tycker du att man ska liksom polisanmäla om någon sprider en nakenbild vidare fast man inte vill? Ja, jag är ju väldigt mycket för att anmäla. Hur kändes det för dig att anmäla, Adrian? Jag tänkte precis säga det, att det finns jättebra hjälp att få, och man kan faktiskt be om man har, nu har vi precis sagt att man inte ska sprida bilden vidare, men om du har någon som står väldigt, väldigt nära så kan man tycker jag, be den om hjälp om man har någon som man verkligen står supernära. För i mitt fall så var det inte jag som anmälde själv, utan nu var det mitt ex som anmälde det här, ja. för att jag tog så illa vid mig. Men det finns jättebra hjälp att få, både av kuratorer och psykologer och sjuksköterskor som kan hjälpa till att anmäla åt den. Just det, man kan gå till ungdomsmottagningen eller skolkuratorn eller så. Ja. Mm. Ja, hoppas att personen som skrev den här frågan har fått lite hjälp på traven i alla fall att komma fram till om hen ska skicka nudes eller inte. Om du som lyssnar vill läsa mer om nudes, nakenbilder och så kan du göra det på umo.se. Nu är den här podden slut. Malin, Adrian och Elsa, tack för att ni var med. Tack själv. Tack själv. Du har lyssnat på en podd från Umo. Där kan du som är mellan 13 och 25 få svar på dina frågor om sex, hälsa och relationer.